Tjena mina vänner och välkommen tillbaka till kanalen Mustache. Det är jag som är Dalleboy. Vi kör vidare Pokémon Legends. Very, very taggad. Jag fyller ut mitt Pokédex och jag skrev ner en lång, lång lista med saker jag ska göra för att klara mitt Pokédex innan vi kan så vi kan fylla ut det här, så vi kan göra med grejer. För det finns massa quests som är så secret och coola och sånt där som man kan göra senare. Så nu fortsätter vi göra de här grejerna och i den här episoden ska vi försöka utveckla massa Pokémon. Så jag har massa som jag har kollat upp lite grann. Bara, här hittar du den och här hittar du den och så. Så tänker jag, vi kan kryssa av det, så kommer vi göra. Vi letar och has. Men vi ska börja med några som är lite roliga att utveckla. Och en att vi ska utveckla Mantyke, vilket man kan utveckla om man då har en Remoraid i sitt team. Vilket jag inte visste om. Så då fixar vi den till att börja med. Vår första för dagen. Och det kommer att bli några stycken. Så det blir bra. Och den här uppskriven hade jag bara gjort den. Jag hade bara gjort den. Det behöver inte vara uppskriven. Good old times. Men det här var det. Very, very cool. Yeah, Mantini. Very, very awesome. Det var ju awesome. Så nice. Enkelt. Sen har vi en Dusclops som också går att utveckla om man då har en Reaper Cloth. Vilket jag då hade som tur var. För då, det kan man antingen hitta när man slåss mot spök-Pokémon. Vilket jag har gjort, antar jag. För annars kan man köpa den i någon butik. Men om vi kan utveckla med den här. Så vi går direkt in. Vi bara, en till. Ba-bam. Va-bam! Vi bara betar av vad som helst här. Det är fantastiskt. Var den här uppskriven då? Eller hade jag alla de här? Det här var de som vi hade utöver det. Jag tror det. Ja, men då så. Då har jag massa andra. Men det blir bra. Den här är råfräck. Kolla nu! Yeah! Åh, Dusknoir. Den är awesome. Den gillar vi. Den var fräck. Easy. Det var de snabba tre. Sen i vårat... i vår crew. Vi har Quillfish. Det kan man alltså utveckla om jag använder... Det var barrage. Det ska jag använda 20 gånger i strid. För då kommer den utvecklas till den mer taggiga utvecklade versionen helt enkelt. Och så sen så Chansey utvecklas till en Blissey om jag blir vän med Chansey. Sen ska jag också använda och kasta ut och göra uppgifter åt mig. Fantastiskt! Vilken grej! Vi kör på och håller på. Så det här blir awesome. Det var kul. Enkelt och snabbt så här. Jag ska byta in några till. Och sen ska vi fortsätta göra så här nu. För det är några... Vi har några stycken att gå igenom. Det är det som grejer. Det är så sjukt mycket Pokémon att hålla reda på och så. Men jag tänker att jag lägger in några till som är ganska lätt. Undrar om det är ett item som jag skulle kunna göra med Scyther. Så skulle jag kunna utveckla... Där är min Scyther. Vi skulle kunna ta den. För här har vi till exempel en Scyther. Men vi ska ha en Scyther och utveckla den med ett annat special item. Så det ska vi göra. Och så ska vi ha en Porygon 2 någonstans. Det är massa som är lite svåra. Där har vi det. Okej, det var inte så svårt än så. Det är också special item som jag förhoppningsvis har. Annars får jag försöka fixa det. Och sen, ja, Pureugly vi såg i förra episoden. Den hade jag inte. Så det måste vi fixa. Men vi ska också utveckla en Stantler med att bara utveckla den. Så det är en som vi måste definitivt fixa. Jag vet att jag har en sån i alla fall någonstans. Stantler. Kom igen Stantler. Vi tror vi searchar. Vi gör det enkelt för oss. Nu ska vi se. Vi måste ner till S. Ska vi se här. Och det är Stantler va? Stantler. Där. Stantler tack. Search. Ska vi se. Vart har vi Stantler då? Där har vi Stantler. 52. Det lär ju utvecklas råsnabbt då. Okej. Okay, snyggt. Tackar. Då gör vi det enkelt först. Först kollar vi vilka items som vi har av de vi behöver. För då är det en... På gång Z så behöver vi Dubious Disk. Ska vi kolla om vi har den? Jag vet inte om vi kanske har något sånt. Om vi sorterar för... Här kan ju den vara något. Om vi då kollar efter... Den! Hej! Det var den. Snyggt. Och så är det... Nu ska vi se här. För att utveckla... Scyther så behöver vi Black Argurite. Vad är det för någonting? Den! Awesome! Hej! Det här var ju rånice. Det här var kul att jag har samlat på mig så mycket saker. Yes! Jag måste bara hitta det på random. Det här är ju fantastiskt. Vilken grej. Och då får vi Kleavor! Och Kleavor är ju sjukt cool.
alla, kolla! Yeah, vi har våra egna klivor! Åh, oh, den är ju råcool! Den gillar jag jättemycket. Vilken häftig Pokémon. Jag måste kolla på den. Jag måste kolla på den igen. Wow! Den här gillar jag. Den här tycker jag var jättefräck ju. Shit på fritt. Och så har vi en Porygon 2. Jag måste... Då är vi klara med den. Och så är vi klara med den. Nej, jag kör på mina grejer. Yes! Ja, det är också fantastiskt. Porygon Z. Det är många sådana här som är lite roliga. Undrar om jag har några andra som jag måste... Som jag måste göra speciallösningar på faktiskt. Men... Åh, vad kul. Nu plickar det bara till mer och mer. Bara mitt Pokédex bara klar. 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 Ja, nej, jag måste ha... Jag vill ha min Cleaver. Vi är nästan kvar mitt team sen. Men jag måste nog ta ut den just nu. Jag lägger den åt sidan så jag kommer ihåg den. Här är lite coola som vi lägger. Och så har vi Porygon Z. Den är också lite cool faktiskt. Vi lägger den åt sidan så. Okej, men då måste vi hitta... Åh, vi har en massa andra som jag måste utveckla och greja på med. Men några är så att jag måste bara fånga i något specialställe som jag har bara missat. Vilket är lite... Men du, undrar om inte jag har en Vulpix? Det var en som jag kollade på som jag bara... Hör inte, jag utvecklade en Vulpix? På riktigt? Nej, det har jag inte gjort. För det är bara till en Ninetales. Så det är inte... Det är ju en ganska nice. För det är en XP. Nej, jag ska ha en till. För tusan. Snyggt. Och så sen så ska vi utveckla en... Vi har... Det är några andra som också är fräcka som jag måste hitta. Det är jättemånga som jag måste hitta faktiskt. Men en som vi ska gå och hämta. Vi kanske kan ta med den i vårt team i och för sig. Vi ska hitta en Piplup och så ska vi utveckla den två gånger. För den har jag aldrig ens fångat. Och jag vet vart. För jag vet... Att den kan spåna i ett område som är lite... Kan vara rare, men inte riktigt är det. För annars är de andra som vi har här... Ska bara, den här ska jag använda strid, den ska jag bli vän med. De här två ska jag bara utveckla med XP. Så de behöver bara XP. Very nice. För det händer massa grejer. Vi ska då till Coastlands. Och så ska vi till andra sidan där. Där vi möter den högst utvecklade från en Piplup egentligen. Så vi måste... Där har jag mött den. Men jag fångade aldrig den för den var alfa. Men det ska finnas en Piplup där i närheten. Och det ska vara typ där. Typ exakt där ska det vara. Nu är det bästa att åka här. Oh! I det här området tror jag det finns en Magby. Som jag också vill ha. Det kan vara... Det ska också vara så här en rare spawn. Det är inte alltid den ska finnas här. Tydligen. Men om man har tur så kan den spåna. För det finns massa Magmars här. Men om man har tur då så kan en Magby spåna också. Så det är en som jag också faktiskt ska söka efter. Och så är det massa sådana här. Det är massa sådana här för, under baby Pokémon som jag inte har. Typ. Och där har vi en stor Ninetales för sådana alfa så jag orkar inte. I don't care. Kan det inte vara Magbys här nere? Är inte den grej? Nej, tror jag inte. Okej, men vi far deepart. För det är den jag var ute efter Piplup. Och den är också så här. Den är också så rare att den spånar. Det är många som är lite så här. Den kan dyka upp. Och den kan inte dyka upp. Så man får liksom. Man får fara fram och tillbaka någon gång. Men tydligen skulle det vara närheten av det där vattnet. Sen en annan Pokémon jag inte har. Det är Tentacool. Faktiskt. Jag har Tentacruel. Men inte Tentacool. Så jag bara, ja. Vad roligt, jag har skippat vissa Pokémons. Nu ska vi se. Boink. Tackar. Perfekta. Jag ska bara springa upp här. Det är fine. Och så ska det vara här uppe med vattnet. Här någonstans. Där är det ju direkt! Oh, let's go! Nej, fick knapp. Vad gör jag? Den, så. Okej, där har vi Pippluppen, den vi behöver. Hehehe. Kanske inte var så rare då. Det kanske bara var att det var just det här. Håller du på att attackera mig? Eller är du liksom... Är du bara hängig? Är du hängig? Vet du vad? Du och jag gör upp. Jag måste ändå göra pinbarage så mycket som möjligt här. Vi kör barbarage till och med. Bomb. Ooh, bra. Det tog flera. Det är bra. Vi behöver göra det flera gånger. 20 gånger till och med. Så... Vi får bara komma ihåg. Jag får bara köra mycket. Två gånger. Very cool, bro. Snyggt. Och där har vi Pippluppen. En sekund.
Vem är det som ser mig? Ursäkta? Vem såg mig? Såg du mig? Okej. Okay. Hur det slåss? Inte du ganska höglevlad då? Oj. Star Raptor. Vet du vad? Vi gör Barbarage, tror jag. Oh my god. Double Edge. Au! Bro, kom igen. Det fick jag en till då. Nej, bra. Nu är min gubbe illa sen, alltså. Inte okej. Okay. Star Raptor. Snyggt, tack. Jag ska bara sätta mig här. Piplup, kan du... Vad händer med så här? Nej. Kompis, jag ska... Du springer inte, va? Du flyr inte, va? Jag är typ sämst på att kasta. Va? Varför kastar jag över den? Så, tack. Bro. Hej, Piplup! Du är mitt team nu. Piplup. Jag vet inte om jag har varit på den här sidan. Jag har bara varit här. Ska vi kolla lite igen? Och det är bara såna här grabbar här. Jag vill inte slåss mot de här. De är lite dangerous. Sen behöver vi dig för att plocka de här lite mer så. Bra. Plocka den nu. Det blir bra. Vi behöver ändå att du blir min kompis. Åt. Vi ska också skaka lite träd. För det var några Pokémon som finns i dem som jag måste faktiskt köra. Så vi kan lika gärna köra en sån där. Bonk. Oh my god, den burr me. Det var inte det jag var ute efter. Jag tror att vi... jag har inte jättemånga attacker faktiskt. Så, men, ja, men vi kör en Fairy Wind. Det var så svag. Just det, Inspiration känns det inte så högläddad i sig just nu. Det är fine. Au! Det är fine. Draining Kiss! Yeah, let's go! Let's go! Strugglebug? No! Not the Strugglebug! Draining Kiss. Tackar, tackar, tackar! Very cool, bro. Tack. Ja, vi behöver lite extra faktiskt. Undrar om vi ska... Vi behöver ändå... Attackera med den, då kommer jag ju kunna feint. Jag kanske kan heala i och för sig. Jag har varit väldigt dålig på att heala överhuvudtaget i det här spelet. Det känns som att jag bara kör på random, men... Ja, bra, vi behöver för att... vi behöver ändå levela upp den här så den får sina attacker. Vi behöver barb. Ja, det känns snabb. Det är fine. Agile style. Boink. Ja, men det är bra. Få in så fler som är... Au. Vi ska få in så många som möjligt den där i och för sig. Så vi kör. Det är i och för sig fler. Det används ju mer PP. Powerpoints när man gör den där, men... Det är fine. Double Edge. What are you doing? Please don't. Ja, oh, kom igen. Nu slösa jag. Det är fine. Det är fine. Ooh, kan evolve! Blizzard kan redan evolva! Bro! Blizzard tycker om mig så mycket! Awesome! Jag kan trycka på X där, så det ser jag. Blizzard! Det var inte heller med i min lista, tror jag, för den hade jag utför. Det blir bra. Snyggt! Very peppy! Blizzard! Yeah! Åh, oh, ny idé till move. Bra! Och så Piplup, evolve, let's go. Kolla, vi bara betar av, den här är fantastiskt. Piplup, utvecklas till. Eww. Very cool. Yes, ah, cute. Primplup, very cute. Snyggt, vi har ju också, undrar om vi ska... Det är ju ändå en alfa här nere, så vi skulle bara kunna försöka fånga egentligen. Den där. Du också, bara för skojs skull. Let's go. Hehehe. Nej, jag fångar inte. Jag hörde. Oh. Vem såg mig? Vem såg mig? Såg du mig? Hur tänkte du nu? Ah! Du såg mig, not cool bro. Vi kör en sen headbutt. Kom igen, Stantler! Yeah!
Aquatail. Stopp. Au! Zenabat. Yeah, let's go. Det är bra, Stantler. Och det är ingen ny move där, va? Nej. Är det en till som såg mig? Vem? Gud, vad ni är hetsiga. Kan ni chilla, eller? Vad har jag gjort er? Åh, det är två stycken. Nej då. Vi kör en Leaf Storm bara. Vanlig lejräcka. That's right. Ni gav er på fel grabb. Det var ni gjorde. Jaha. Sen headbutt. Au! Stopp! Hypnosis, sluta! Sluta! Leaf Storm, let's go! No, vad gör jag? Stopp! Gosh darn it. Men sluta säva min gubbe! Jag vet inte vad blir drowsy. Leaf Storm. Snyggt. Bra där, Captain B. Vi behövde det här. Very cool, bro. Tackar, tackar! Okej. Okay. Move Master. Gissas för att fara upp där. Undrar om jag skulle kunna möta... Jag vill ju gärna hinna kasta på dig innan du attackerar mig. Det här var rå nice som jag kunde kasta på dig. Let's go! Okej. Okay. Oops. Oh no. Oh no. Jaha. Vill du slåss eller? Är det det du vill? Du är inte alfa, va? Nej, jag trodde först han var det. Whale Ren. Vet du vad? Aura Sphere. Vet du vad vi kör? Nej, det lär räcker man vanligt. Let's go. Yeah. Babadabab. Whoops. Okej, nu ska vi nöta den här ifall han kommer ut igen. Kastar vi igen. Let's go. Hör du? Oh no! Han är arg! Au! Det är käll. Det är lugnt. Jag tar. Det är fine. En poorly. Oh, Jesus, du är ju råstark. Holy moly. Hyperbeam! Okej, det är inte så starkt. Det var fine. Det lät värre än vad det var. Aura Sphere. Ooh! Items. Ultra Ball. Let's go! En Ultra Ball, tack. Let's go! Och Piplup är klar. Behöver inte vara med i team längre. Det var ju fantastiskt. Hoho! Eller är det en Firestone för att utveckla Vulpix? Jag måste nästan kolla. Jag blir osäker. Nu kommer han vara nöjd med mig. Jag har mycket info att rapportera nu i alla fall. Bro, vet du hur mycket info jag har rapporterat nu? Jag har massa grejer. Det var också från i stan. Jag har till och med en Cleavor, bro. Åh, massa info. Åh, kolla hur mycket info. Ja, du. Inget mer för info. Kolla. Pang, boom, bam. Tusen mer, det är snyggt. Tillbaka till byn, tack. Tack. Ja, för då är vi klar också. Då vet jag kan göra den där. Helt klar. Holy moly. Här betar man ju av. Det här är ju... Jag känner mig duktig. Just för både Magby och Magmortar har jag inte. Så det är ju en grej. Men jag måste kolla. Är det Firestone jag behöver för att utveckla? Jag vet faktiskt inte. Ska vi kolla? Nej. Ursäkta mig. Nu ska vi se. Det var det! Ja, ibland är jag inte så bra. Döm mig inte, snälla! Jag har bara helt glömt bort vissa Pokémon och hur man utvecklar. Det finns så himla många. Döm mig inte, snälla. Ah, ja, men det är fine. Jag tyckte det var inte höglevelad för att inte ska utvecklas. Jag vet att det är Magby i Cobalt Coastland jag ska leta efter i alla fall. Så att, men det där var ju fantastiskt. Vilken grej. Woo! All right, snyggt. Vi har massa grejer på gång, verkligen. Holy moly. Nu ska vi se här. Snör in allt de här. Jag håller ordningen på lite saker. Sådär och sådär. Fantastiskt. Boop. Okej, jag måste nästan gå tillbaka och se om jag kan... Det är massa andra jag måste göra. Jag har en... Jag kan pröva en annan som jag kanske...
kan enkelt göra. Jag ska se. Om jag kan gå till ett fack här där det ryms flera. Där ryms det flera. Bra. Blissey kan gå in hit. Ninetales kan gå in hit. Och så Piplup. Snyggt. En som jag kan nog utveckla, det är en snorunt. Visst har jag en snorunt? Jag tycker jag såg en alldeles nyss. Där. Snorunt ska gå att utvecklas med en special också. Det är bara en shiny stone. Svårare än så var det inte, är du. Ha. Men du, det måste man ju kanske göra. Det är ju en enkel. Det kan jag nog göra direkt faktiskt. Jag ska kolla den till som är sådär, något item. Jo, Magmortar. Magmar med en Magmarizer. Jag kollar om jag har. Visst har jag Magmar måste jag ha. Men jag har ingen Magby. Jag måste kolla Magmar. Nu verkar det så här, vi går igenom alla de här. Alltså, ni ser hur mycket jag har. Jag har ingen ordning. Där var Magmar. Okej, vi ska kolla på de här nu då. Shiny Stone är jag ganska säker på att jag har. Och den är inte heller, det tror inte jag, den borde inte vara så här super rare om jag inte har den heller. För en Shiny Stone, det är ju en vanlig sten, va? Nu ska vi se här. Ice Shiny Stone, snyggt. Och så var det en, ska vi se här. Magmarizer. Känns inte som att jag har den då. Kan man, det, för alla de där items brukar ju vara typ i samma ordning här, va? Så jag tror inte att jag har en Magmarizer. Det känns ju lite, känns ju lite otippat kanske. Kanske att jag kommer måste gå och köpa en sån. Jag vet inte mycket jag har i och för sig. Vänta. Vi kan faktiskt flyga dit bort. Hehe. Fort ska det gå så man ska springa. Den här personen som säljer de grejerna tror jag. Tjena, har du... Oj, nej, inte straight Pokémon. Jag vill... get item. Har du en... Nu ska vi se vad är det ute efter. Nu ska kolla vad de heter bara. Jag har inte vad den ser ut liksom. Den. Jag behöver 1400 för den. Magmarizer. Vad synd. Det jag inte hade en sån då. Ja, men då, för då måste man hitta en massa satchels. Vad drygt. Ah, ja, men det är värt det. Vänta, du ska inte snor runt på att utveckla sådär. Frostless, evolve snor runt with shiny stone. Är det något annat man ska göra med den? Jag måste faktiskt kolla upp det svärt. Ja, det måste vara en female snor runt. Och sen är det en dawnstone. Så jag hade jättefel. Okej. Okay. All right. Har jag en dawnstone då? Det vet jag inte heller om jag har. Oh no! Jag tänkte inte ens på det. Det var fel jag hade, vad roligt. Hej, hej, jag måste gå in här. Det blev bara upp och ner och fel och allting. Har vi, vänta, sort. Och så går jag tillbaka hit. Och så kollar vi efter en... Nej, jag har ingen dawnstone heller. No! Rackarns. Och sen måste jag, undra om jag ska ha en female snor runt. Snor runt! Så roligt namn. Nej, I like it. Hej, hej. Jag skulle vilja byta in lite Pokémons. Den här vill jag byta in. Och så ska jag söka om jag har snor runt. Snor runt. Där är en female i alla fall. Bra. Så. Då har vi den i alla fall i vårt crew. Och så har vi Magmortar som jag är på gång med. Men... ja, så kan det gå. Okej, men jag har lite grann att greja med i alla fall. Så jag får sortera runt lite grann. Men det blir bra. Jag kanske har sett den här episoden här. Och så ska jag sortera lite grann de som jag vet jag ska utveckla. Så jag har dem i en box kanske. Och så sen så får jag börja arbeta med fram. Och leta efter massa sådana där satchels då. Så jag kan ha råd med en Magmarizer. Man kan också fånga den tydligen. Det kan komma fram i... Det kan vara där i samma i Mount Cornet. Samma ställe där man kan fånga Magby. Så jag kan ju... Nej, Mount Cornet är ett annat ställe. Jag säger fel. Det är i Cobalt Coast Lab kan man hitta Magmy. Men Mount Cornet kan man hitta Magmortar. Och man kan också hitta dem i Space Time. Och jag ska leta efter Magnemite. Som också ska finnas i Space Time. Fast bara i Cobalt Coast Lab Space Time typ.
Så att jag skulle kunna kombinera det och leta efter spacetime i det området. Det var drygt, men jag får göra det. Tack så mycket i alla fall. Nästa gång, det är jag som Danno. Hej då!